Hej. Ja. Hej. Ja, välkommen till så sätt lödna. Och ja. Ja. Oj. No? Är vi fresh? Yes. Väldigt. Du är alltid då väl så här. Ja, gott. Sinja harstaisne. Ja. Sinja väl vi. Faktiskt, vi stod och diskuterade kanske ta oss om. Vi sa att stega upp och det var så. Wow, det syns jag faktiskt. Ja, det var vi. Så vi kör då. Yes. Men Levi, vad händer nu? Nu verður ja, ett spel som jag nå, som jag som kommer här, så det må gleda till. Så annars yes. Så annars blir det två vitsspårar och en sang framförsla. Det fyra blir Heine Engskort, för vitsspåren och så sätter ni Torun Klackstein. Så ja, och så det. Och så blir sang framförsla från Klara Morsanslet. Yes. Och ja. English translation is available at the entrance. So if you need translation, you can get an earpiece or headphones there. Yes. Og bønnerrommet eisne til en oppe, det er oppe alt kvölde. Og som Janne endelig for inne her, og det er mest ikke... Ja, ok. Ja, jeg er jo endelig bønnerrommet for inne her, hvis det sitter ho, og det pjøs ikke, eller mest ikke at det gale. Men hvis nu måste gale, så er det godt at for inne her. Endelig bruker det. Ja, og strøyming, møter vi strøyma, som du kjenner noen som ikke har mulighet å være, så blir det bare for inn på YouTube og skrive evr.fo, så er det så livestream arbeid. Yes. Ja, og når vi får spille, så Levi, nu er det liksom stevnen her, evne til salt. Hva hokser du om til du høyrer eller salt eller okay, oppgård? Ja. Så det? Altså, det første jeg husker om til mat. Jeg vet ikke. Det er jo ikke. Nej, ja. Det ser man ganska. Come on. Låt mig spela det. Låt mig spela. Vad helt du? Det kan huxa du. Så att det var salt. Ja. Okej. Sort. Sangbolken. Sangbolken? Sangbolken. Ja. Jag lurar faktiskt inte det. Gör du? Ja, jag huxar så var så ja, det vi sjunga några sanja den hösten. Ja. Jag huxar så man brukar också snägg. Ja, det så man saltar fisk och grint och allt det. Ja. Så grint det Jag gott. måste snacka jag måste ta lyssnar som nu. Det är blivit torrare nu. Minst det. Ja. Det måste du. Okej. Nu spelar? Ja, vi tar spel. Ja. Och till Tinko från man. är du uppe, Thomas? Så här. Fint. Ska jag bara. Ja, Tinko bara spela. Spelar vi. Ödler vi. Och det som vi får göra till att vi får be ödla sig upp. Hela banden. Öd. Helst. Rigga det? Tänker du? Det är uppe. Okej. Ja. Och vill du förklara eller ska jag förklara? Okej, jag kan gå och förklara. Ja. Tas vi får göra till att ja, akkurat, Johannes. Vi får en spårningkapping och hur ska gå för sig till att här kommer en spårninggrupp och så kommer två svär. Och enten så är det rätta sväret vänstermänna eller är det högermänna. Om det halta att det är vänstermänna så kallar det vänster arm upp och halta det högermänna så kallar det höger arm upp. Om det är skavt så sätter det ner och det är ute. Och så får vi så egentligen nästa spårning. Är det skilt? Och vi alla hit efter här som skärmen någon. Och tid som Marcus, här skärmen. Inte som Marcus. Är det? Väldigt. Vi kan bara göra. Första spårningen är Äger? Ja? Tulles första spårning. Till att nästa spårning här är så lite. Så Jeff. Kvärt var evne höskfältet av ungdomsständet i Ebenezer. Ska vara underevne. Sverige ding. Kvärdesalt. Kvärdesalt. Väldigt. Så hade spelet. Ja, vi kör så till nästa spårning. Men det här är bara ett experiment. Så inte vi bläggar ut här, men nu lukar vita. Hur liter är kjolen? Det är spännande att veta vad jag får säga. Här är inte rätt att det ska svär, bara vita vad det är suttja. Vad det är suttja? Här är inte blanda här. Så vad säger du?
Nej. Han är blå och svart. Är det spännande? Är det spännande? Nej. Alltså lyssna nu. Ansträng ut det. Han sätt på rest på att. Ja, ta på här är inte svär. Han tar bara alla som. Ja. Levi, vi kommer här. Ja, det är så. Kvör hackre. Andrea eller drottningen. Och det ska så sägas att Elisabeth hon är så själv långt men ta över livande. Ja. Assista dig. Sverige. Drottningen. Andrea Johansen ein Sheiltrush och drottning Elisabeth var ein Tveitrus. Yes. Kvör mynd viser skåpen fra 1908. Heter ringt. Jeg fikk vi. What? Yes. Följer vi om folk kan svära? Ja. Om det inte kan svära så är det nu. Tog jag att svära till här. Hur hinbygden? Hinbygden till så ejesbygd. Vi tar bara väntan hötte så det ser inte bara ut som. Ja. Okej. Kvärt blå omega till Royal Copenhagen. Gentil. Hetta mode vita och shaker till måste vi det. Gå etne. Ja? Shaker, gå etne. Och Sverige till Bing bing bing. Oj, här får den ner. Heine följer vi här till. Ja. Kvör, jag skulle inte läsa det. Ja, det är det. Kvör har flera avfyllningar stöjer. Så ser man kan köra steka och fylla bensin eller diesel. Jag får mag. Sverige F och ja. Och vi går vidare. Kvör sanker nummer 648 och i nutje sankbok. Jesus nær, etla, dirve og lusmot. Ja, sorry. Dirve og lusmot. Sorry, jeg ikke stadig ut. Jeg synes det er faktisk. Ja, vi kommer her, og det Jesus nær. Ja, og vi kommer. Hver ligger nummer 9 i Premier League Botno. Og det Botno. Her har vi distrikt, ja, og det så Botno. Arsenal vann. Kan det stå City? Botnagar? Yes! Og Sverige. Ja. Det är här som sett ner här. Det är visst mena. Det sitter. Ja, såringarna, det vet jag inte. Är det nog? Ja, vet det. Nej, det är ja. Hur så är det äldste badgen till Josef i Bibeln? Är det han Ruben eller Juda? Ja, jag halte att här är något som är svära. I allt då. Och Sverige Ruben. Suchi va. Det är nej, det är viktigt suchi alltså. Ja. Levi. Ja. Kvärt land har 12 mest utbyggare. Så nummer 12 flest utbyggare. Ska läsa fortälja Sverige eller välmöjliga Ja, Japan eller Etiopien. Eller mer. Ja, det är Sverige, Jag håller de flesta alltså Sverige Japan. Detta ni. Ja.
Hver vinner i stein, saks, papur? Kom. Høyre. Takk for Sjakke. Objekt. Uppgjort. Stein, sax, papper. Yeah! Yes! Ja, harmligt. Nå vet jeg hva jeg har til som setter seg ned. Hver eldre? Samuel Mikkelsen eller Kanye West? Hver eldre? Det er noen spørninger. Jeg synes ikke, jeg har helt rett. Ja, det er... Ikke noe etter. Nei. Ja, Sverige. Yeah. Kanye. Ok, Er det etter? Her er det... Hans? 2 etter? Joe, er det Løyve? Nei, ok. Hans etter, og jeg synes ikke... Silja? Silja? Yes. Når annar? You see us? Og Sias. Og Sias. Okay, 3 folk etter. 3 folk? Ja, vi kommer her. Hvert skip er Gødnes. Og fredag er stendt. Ja, vi kører bare uger, ja. Ja, har du et loppe? Ja, alt sier det samme. Vi kører bare uger. Ja, kører vi. Det kan vi ikke. Ja, det er rakt. Ja. Harmligt. Ja. Harmligt. Les du bare. Ja. Ja. Flere folk bygger i Tyskland enn i England. True or false? Tid har vi sløs være sammen, Luka. Ja, ikke hittir kommunerna. Men ok. Hans? Ja. Nei, det gjør han. Det er ok. Du hadde rett. Ja, vi kører kjøtt for her. Det er 1502 sanger og nødjes hang på Guds folk. Ja, ok, bra. Er det den tratspenn i? Ja, jeg har det. Lukas så sin der. Og nu er det Imus der, så ikke. Nu er det spennende. Ja, nu er Imus Sverige. Hans, han sier, hva sier Hans? Han sier Han sier true. Sluga. Det passer ikke. Hans Hans finner. Nu er det en måte regna. Ja. Ivor hever flere enn 400.000 månedlige lustar av Spotify. True or false? Ega? Yes. Det er spennende. Heita goa. Det er nu det skjer. Nu får jeg den vinnare. Og Sverige? True! Så... Silja vann. Gjerne hånd. Ja. Vi er ferdig lett ut unna sjaken. Ja, synd det. Så- Jeg kjørte, ja. Det er sant, ja? Ja, nu syns jeg vi datt. Ja, vi synes ja. Veldig. Klass ditt. Ja, vi var tagga 2 sanger, nu er vi spår. 2 i øynene. Så ja, synes vel vi, og titter velkommen å reise til.
Ja, god kvalitet. Jeg heter Heine Ellingsgaard. Og jeg var så den eneste som ikke fikk et woo! Takk dit, deilig. Yes, så vi. Nei. Det deilig å være her, så utrolig nekv ung, og det minner meg at tøyene tar vi først for jeg var av ungdomssamfunnsmøte, som var i 2000, ja, så man ikke helt unger, men da var jeg akkurat blitt frelst, som 18 år gammel, og jeg omgående vært til en ungdomssamfunnsstønne før, og det var fantastisk å være til det ungdomssamfunnsstønne, og minnes det enn i det. Og til evne til tikkene, eller i kveld, eller hese her, til hese støvnene, til salt. Og så kan man spørre, vi har hørt hva det hoksa, ta ditt hoks om salt, så men han mest til litter og til å saltfisk og imstanda, men til mer det kanskje mer mæter, til dagligt, popcorn og hvis man skal ha også annet. Men jeg råkner vi at de fleste har hos om teater også salt. Men så kan man spørre, damer det salt? Damer det salt? Yes. Men man damer salt, og i samme vi omkring, kanskje ikke bare hvis det salt i seg selv. Til ja, bant årene kom om man, så fikk jeg døvere opp til meg med dem, og superdøvere, men da mangler salt i. Så får man etter salt, og går mer salt av, så smaker det super. Og hvis vi også til og i munt til åkken, som har sett åkker alit og herren, hvis vi ikke smaker av saltet, eller hava salt i åkker i okkara veremata og så vidare, så vi lite annet enn heimer enn annars. Så at det områdende, og hvis vi heimen skal smakka okkon, eller tøyma at suttja hvor vi i høyrebåkken, vi tava salt i okkara mat av liv på. Men her, vi leser jo om at saltet kan missa kraftene, og hvis vi kommet til støve her i heimen ikke, kan vi si, vi ikke smakker av saltet, det så en vogn for oss å lukke av, at vi kunne få kraften etter i saltet, at få det saltsmaken etter. Og det det sjåvant. Sjåvant det samme var en jatøy, til fyrløtene, og det mulig å få kraften etter. Sjåvant det til. Tid, jeg skal ha vittnesbord, og jeg får fortelle av vittnesborden hvordan jeg kom til trygg. Så jeg husker at han nok så relaterbar til løyve og til støve som tid kanskje i ui det. Da jeg som 18 år gammel ble frelst. Og jeg får komme inn og hvordan god brukar folk til at det var dyrve og bønner avhaltende og bønner svær. Som barn så har vi oppvaksen vi at be 5 år, og be alltid 5 år Arne for sång, som oftast. Men jeg har ikke gynnt i sundagsskola. Jeg får nyan i sundagsskola vi omkring vinne, men det var ikke min daglige rutine. Og jeg oppvaksen i brødrasamkomne, kom vi en folkakirkeligere bakgrunn. Da jeg ble teenagere, kanskje helt unge teenagere, da begynte jeg at genge vinen og drekke og gjøre det som ungdommer som ikke har løset meg god ofte enn gjør. Og jeg gjør det eisende gjelde borsur baptisten og flent i etter mån, som sikkert tid eisende opplever i det vi gjørst vi tikk. Så jeg var en av teimene som ikke, kan vi si, helt særlig nek om tiltrykkvande, og jeg hører ikke gav meg færre om god, annet enn til at jeg ber 5 år.
som ångsvekna var lagt med fra badni av, både fra omme og fra mamma. Så hendte det at vi började bli 18 år gamla, satt vi 16 ta, og at vi gikk på innan og mella. Jeg har en kamerat som ofte har trobult vi å få økonomien å henge sammen. Jeg har alltid kjent så vel ved pengen. Det er nok det som er. Så vi rønte å få lokkene i bøyen, og han kunne lene penger fra okken og alt det der her, men foreldrene til honom, de hadde teknet han sammen ved Taimon affæra til Nesvøk og Lev. Han tømte oalmyndelig ytla til, men han helt han måtte være et som at foreldrene nå hadde teknet han, og at han ikke hadde noen penger affæra vi okken og bøyen vi. Han får å leve i Nesvøk, og så har vi okkara avhaldande rønter om at få han å komme vi okken og bøyen i stedet for affæra, så får han. Sunnedagen tar vi sitte her og tvattla bort og forteller alt som vi har gjort og ikke myntest og så videre. Så kommer han i arbeid, og vi spiller nok svær og alt det forskjellige, og så forteller han er blevet frelst. Og minst så sier vi han, ja, det er funnet for meg. Slandstus pratiker for meg, så det er funnet det. Det er ilga som gjør meg snakk færm til. Men han begynner så smått. Tar vi kåre biltur, han får kårekort, kåre biltur. Tar vi det bilden til honom, så lurer han etter andre enn tonelage. Og tar vi der ångte, så at måle kåre sikkert er samme biltur sammen med folk som ikke kommer å møte. Så blir han si, henne, til øl, du banna så øl i etla. Okej. Så jeg også når jeg kom til ham, men så faktisk så setter jeg meg fyr at halde prata banna. Så jeg helt prata banna, og han blir å bjøve øren vinen som vi fylltes vi av ungdomsmøt. Vi kom bare og spalte ofte en kors, amerikan og alt det forskjellige, så vanlig kveld. Så hva er det kveld? Nei, det er for en ungdomsmøte vi i honom. Ok, så blir jeg også til. Jeg tror det løy jeg spørre mer vi i, altså. Sitter med ensamadre her, og spiller kors vi, ja. Det er ikke shake-up-all, nei. Men, og så er det for også, nei, det var ikke, altså, man blir jo sin forvitt. Nå, hvis jeg spør meg vi nå, så møter jeg bare opp, altså. Vi vet ikke hva det er for noe. Men så bjør han meg vi. Og det er så super, altså. Og i øtlen hesen her forløpen om, så begynner jeg at merke en tomleik. Vi må inn og løp. Vi gjør det samme, gjenke på innom, vallast, minnast åndsjeg, litt sånn der etter timbermånen, og du vet, glede åkken lassa vikskiftet, og så er det akkurat det. Og samtidig så blir jeg god å bruke ommemøyna fra pappas og søye, appamøyna fra mammas og søye. Brukar imisk folk så snart til lukka som jeg får snakka vi om og så det er så godt altså. Den beste vineren kommer til altså til Jesus og lustar alltid etter morgonleseren altså så okej ja det er den beste vineren jeg har så Abbe hinner skjønne han var vidt til at ombytja og renovere omkring kyrkjen i Husavøk. Jeg sier, hva er det beste arbeid du har gjort? Nei, det må være at vi omvalgte kyrkjen i Husavøk. Ja, jeg vet ikke om det tog at det var kyrkjen, eller at det var ok. Og samtidig var en som gikk av fjall, så Søymen og han hadde sikkert ikke snakket sammen om. Men så sier han, nei, det er godt å vite, og det er jo om hest og alt det, det er godt å vite at man har en som helder hånden i regnen og tar man ned av fjall. Ja.
Och så snart blir jag lukka som forskjellig att såa, alltså i miljön och chamar. Det är god arbete. Och så Anna jolakvöld för i bojen. Och minst da ta i lei med å sova til kvöld. Henne hatt av det. Hattis nu færs på i natt. Og det var Anna jolakvöld 95. Og jeg var stadigvæk ikke frelst. Men det var sånn tomleggen at lukka som, ja. Og så at han nå etter å finne det av, Peter hade gått på in och kamrater inte nå svär på in och man har ett nog så störst nätverk alltså på kamrater och utrottarlöve och runt vet då. Så börjar jag finna på omskillningarna vad ska jag skvalt och i alla fall på kvar bild och så där så men så 13 januari i 2000 då hej faktiskt kort bil helt kvällt, frutja kvällt. Och ta ett in man ta kort man ofta en kapp och kort garvilt och allt möjligt. 500 meter åren är kort där i bilen och spänner tryckta bälte för först för ta kvällt. Och bilen för fullständigt smälter. Och sitter man också här. Henne. Man har kost flere timer bil og ikke spent trygda belte. Og så spenner man det bant og man krasjer. Og ta i tøyen i 90 noen, ta vær i utvarsjon en affær, ta vær der spurte spurningar til folk. Trus du oppa løyv atna deia? Og hetta blir jeg med i høttene av meg. Eine, hva nu hvis du er i dag? Trus du? Hei løyv bare enda eller okst? Och jag säger nej, jag tycker alltså att det är något att han har hettar. Men jag blir så att gänga möte vis nere i vinden och chamar. Men jag trodde inte att bli frälst. Du går så gemma. Vad skulle de göra? Jag var uppvuxen vid att mamma det alltid var otroligt rösk vid att hjälpa till i alla möjligen och att göra tjänster och så vidare. Och det är inte nog. Alltså man kan inte göra så här, man kan inte arbeta sig till himmels. Det blir ju inte till. Och är det inte att ta sig vid akkurat ner och skilskos man gör det och just när ötterna börjar med i hötten av mig. Eisne vi visst nu blir frälster. Alltså jag visste inte att de hej att det vinner chamar. Allt är löve. Men kvar för att komma stan fyr. Alltså ta social alltså vi är sån social väsen alltså vi söker tricklag. För jag missade vinnar vara på ensammadler. Så 16 februari 2000 då var det ungdomsmöte. Alde Gunnars nevnt i høstkveld i Sunne vittnesbordet og i Gallerøyen og Europa at ungdomsmøtene pleide å være da. Og Radmoder Lia, han taler om å være et jås. Og han er lommalikt vis å være. Knapplega, men han taler og i ødlom bøynen fer jås streimeren. Og jeg sånn, det jag vet inte om det var god som gör det eller men i alla fall det fick en effekt av mig så snart. Och tack kvällte 16 februari 2000 då jag kom hem till kväll ta lei mig så knä och tacka Jesus för att han döde för mig och tog mina synder av sig. Gav honom ett liv och jag minns att det morgon efter att man vaknar. Jag vaknar morgon efter vid en sån extrem och fri i livet. En är sån här glädje. Jag minns jag ringde till kamrater. Jag blev frälst alltså och ringde till mamma så här. Jag blev frälst alltså att det var alltså jag var så otroligt glad att alltså det var en sån jag är strust vi att bli frälst. Jag visste också vad det göra. Och så jag tittade stig. Det var så fantastiskt
tan frien som effekt, alltså som jag upplevde han morgonen, tan frieren har varit med någon löve, så gjør han det. Og tan vånen i livet vi, at en dag, ta kommet til himmels. Og man kan ha otroliga kjærliga tøyer og goda tøyer og alt heila, men hesen frieren, han lukka som utanfyr til boblene. Akkurat melder, løyve, alt det. Han frieren, oansett hvordan vi tar det, eller hoas vi tar det godt eller ringt, frieren stadigvæk den samme. Og så er det tingene vi det som god egentlig, hvordan han brukte forskjellige. Den her mamman som jeg ringte til, hun var en tryggvande kvinna. Hon er bie og bie og bie for mannen og jassar, for sonen og jassar, for okkon. Innanfor ett år så blev mæren totalt enden og jassar. Sonen ble frelster, og kameraten ble frelster. Hette er å være avhaldende i bønene, og selv om god sværer etter okkara vilja, etter okkara målstokken av vilja, så sværer han da syndtøy, og som han vil. Men hette er, hun fikk bønarsvær. Og min øtte, han ble totalt gjort til skammar. Jeg fikk utrolig nega gåa vinner. Jeg ble mottidgen i samkomne og av vinnen som man møtte sammen i ungdomsmøtene, og han kom i et fantastisk samfunn. Vi tryggvande ung. Og ofta i etterfølgende så ber jeg om imsting, om imska støver og god svære. Og jeg fikk bønarsvær. Fantastiskt at jeg kunne uppleva det at för det första blev frälst alltså och så hesi tingene bei dyrve tja vindmann og jamar til at han møter opp akkurat den frelste og kommer til okkon og sier blir frelst til at han var salt han var sannlig av ljós og i myrskr og han da mamman som avhaldande be og fikk bønarsvær og så jeg sier amma min og abbe min, hvordan man har imskan hatt salt. Og så husker jeg her ukvalt, hvis du lustar, annakvart hvis du kjøkken strøyming, eller erstegebeint, og du ikke har tid til støv for god, og du spørst igjen den spurningen, som jeg spurte meg sjálvan at han krasj, jeg dodge, hva så? Ja, det er superdramatisk, men det er så alvorligt. Det er så helt og fædlig alvorligt. Vi kunne hugga oss og ha spurningar alt mulig, men hese spurningren, frelse spurningren, har vi tid en støv i for god, så utrolig avgjørende. Og hvis man tror at det løyv etter dette løyv, og man ikke skal komme til himmels, så det ikke nok at trykke på god. Du må trykke av Jesus, og du må ta imot Jesus, og takk honom for frelsene. Takk honom for at han døg for syndene kjøtter, og at han reis opp at der. Til Jesus sier, jeg veveren sannleik som løyve, ånden kommer til ferien, og tar vi mer. Skjønne, vi flere her i kveld som de kan ta seg ved, hvis det så hvis det at du har spurninger her som vi utkjente, kom og ta seg ved. Let det ikke færre forboi. Så er det hettar, kan det brukast av god. Løyve lengt, og mitt løyve er sannelig ikke alltid være super. Det opp- og nye turer, og det det. Det for det eisen vil jeg ikke at de ble eldre. Det at de kunne ikke atra løyve og sier, vi har haft gode løter, og vi har haft ringa løter. Sammen vi herran. Og heila gjøringen er en parster av frelsen i jokk, heter her at vi skulle ha troan etter at gjøres lyk honom og røyna blå leis av synden i jokk.
för 15 år sedan ta var i en fonte i Klaksvik. Att det här, ta var en tryckande med ta fick en andakt från hon. Han är klippt ut. Gammalt. Och det var en andakt som han är funnit sändande från Paul Paulsen, trobarn. Och jag har alltid under gå att ta fram i kvalt. Så det är ganska något som strujas vi, som inte har så tatt samfället vi god i det. Och spyrja sig själva, kan jag börja något? Og det er en andakten teker støy i at Peter at han er avnokt av Jesus trutja for i kongshøtlen og en hel gål triv. Så skriver han, Paul, da Peter hørte hennan gæla i domshøtlene, måtte han av hilde at nu var tjeneste hans herre for Herren, rådgen vi alla. Først i Herren eller lærersvennerne for at det var noe alit og hånden her etter. Og det er godt for at vi har det akkurat på handamåten. Vi er fattelen, nå kommer vi ikke brukast. Men ta etter opprørsene, ta enderrøst i Herren, Peter allmänt vid Gnesarskjekv. Og det var hatt der at han var ferdig ut av fiska. Altså, det er lærersvenner som har vært apostlaner, som har vært sammen med Jesus så langt at når Jesus er ferdig, det eier, så får jeg ut av fisk. Altså, pura, sinde borse vi også vekna. Men så kommer Jesus atter til der, møter der av sanden, og tar skjutja hvor Jesus er. Og Jesus spyr, elskar du meg? Og han spyr han trutja for. Og han sier, du vet jeg har det kær, du vet alt. Og så er. Og her ble Peter enderast. Da Herren fyrirgjever han til follnar, så to fattelen, jotta så syndna, teg imot fyrirgjeving Herrens, legg der så eina vi a leggja låg og at han kapitlen, og byrja en helt mykja. Og Jesus sier, vi kvinna over tisen i hår, da han skriver i sant, færa sted og synda er langer, vend vi. I Salm 1, her leser vi at God skap og i mer et hjärsta og gjev av nødjon støvan anda innan i mer. Gjev mer atter av gliast om frelsetøyna og halt mer oppe vid fusen anda. Her som sangren, en sangre skriver om ut fra hessen åren, til god skap og i mer et hjärsta rett i det. Enda nødja til sval og sinnale. Det er då nok alt, det fleste gjør. Og egentlig er det eisen en bøen, det som sanger. God skap er mer et hjärsta rent i det, enda nødja sval og sinnale, var veit med tjatt her, vil livat her nær, lad atter din anda virka i mer. God djev to mer, frels og gleina av nødjon, og vi takk ta min sal skal prysa der. Så du her i kveld, og ikke kjenner Jesus, etla du her i kveld, og har med samfunnet vi god, så har vi å si som det stender i Salme, 35, Gjev Herranon ved tøyn i hånd, lyd av han, han skal gjøre det. Amen. Jeg heter Klara Morstensletter. Jeg er av Nese, og jeg er ikke vanlig inne på Tofton. Og jeg skal synge Tvarsanger for dere. Og den fyrre så har jeg lokket søstervina, heter Annika. Jeg synger med meg. Sangren øyder mitt versk til åndsjes ikke er. Han er nok snudger, nøylig omsetter til først, og vi da synger nok snakk hvis han kommer til åkken i søgnastene. Og jeg holder på en ordentlig år som handler om det at det som vi gjør er vi skal gjøre det for god, lukke mye hva det er,
och att det är slånt det som vi gör. Sagresivt nek i seg selv bara. Mot versk til lunches ikke tui han som sitter hot. Vi i versken som ger at enda mal nått. Oi til fullna skilja kan ta vers til gavs meg her. Ta vil gänga vägen tan som fram till sig ber. Allt det färgest vi bär störst och smått till och värdet här. Och i naget togne vill halda tog lyfte till gast med ber mot värskoj till ånches Tu gavst mer bort, takk upp din kross, og i fralse fengar sett. Just mer finna man mot plås, ver vi meg først og tvett. Alt det fagest vi bæger størst og smått til og verdet her. Og i naget togne vil halda tog lyfte til gavst med ber mot värskoj till lunches How mot muy sal halt avvistin som Jesus hina fer. Kjært vers du har ui himmelen og verstelig ut Halt det fagest vi bæger størst og smått til og verdet her. Og i naget togne vil halda tog lyfte til gavst med ber mot värskoj till lunches Allt det fagest vi bæger størst og smått til og verdet her. Og i naget togne vil halda tog lyfte til gavst med ber mot värskoj till ånches
Tack för det. Så nästa sangren som jag får synja, han skriver ut från som 3 trush. Och det faktiskt bara en flott bön. Han är. Som har funnit det gott av bara då utan att. Så att hvis jeg har skund, eller ikke la void hva jeg skal be, så sier bare denne sjansen i høtten, altså bare innan tallene. Så jeg det bare når jeg legger på den, og særlig hva skal sørste være så? Så hvis jeg altså øktest eller større, så det hekta verser som alt kommer alltid til meg. Trygt om løyer vi høyre hånd togene, opp meg helt ukvønte hver stund. Ikke kan sæke meg, trygt frem og gengen til å komme til massfond. Så det når jeg legger på en som är bara biet lagligt och ja. Så också syns jag. God du god min la te söke. Efter ter salmen och tyster kvällte. Oj torron vatten lej som lande mellan just efter att skoa twins halget omstäd. Tui att tui nöje bättre än löjve. Vi mun och varon bättre mun sång. Skall här lova så långt livet. Djeva här och som herre och kong. Ta som minnes till jag mine lev och annat stund ta hugse te att du varst hjälp mig nu i trångast och dövon ta mig hårt ropa som mig till glädje. Trygt tu med löjer vi högre hånd tøyne uppe med heldur kvanta kvarja stund och jag kan säka med trygt fram med gälje till kommer till himmelsens fot. Till kommer till himmelsens fot. Tusen för. Tack för det, Heine och Klara. Ja, vi får synge Jonka Sancho nu. Och så kommer Vitsbor och trätt från Tauron. Ur Sore. Ja, först det blir god var färger.
for dere. Og jeg kan bare minne at jeg kan ha bønnerommet som en vil oppe og vil oppe i alt kvalitet. Så om det har også som det hugsa om, eller om det har holdt akkurat at be for dere, eller be själva, så det velkommen til det. Gjør så vel, Torben. Sen vil det med 30 år, og jeg kom ur Vaje. Jeg får at vittna til og dele noen tankar. Altså, jeg vil egentlig ha sagt at jeg har alltid tro at det var en god. Jeg har bidt her på banjon, la hvis det var akkurat, men jeg har ikke gjort sånn til herre min liv for cirka 3 måneder siden, eller 23 måneder siden. Da var yngre så ble jeg da forberedt hjemme, og jeg ble spekler for tannveien, og samviskan ble spekler som skåren av, og egentlig så har jeg alltid ringa samviske, da jeg levde ut i hjemme. Og i Matteus 6, 40 til 6, jeg har snakket det om at her en som bygger av klett og en som bygger av sand, og måneden av tempoen til han som bygde av klett, han hørte jo og gjorde etter. Og måneden at han som bygde av sand, han hørte jo men gjorde ikke etter. Og knapplega så gikk det opp for meg at da jeg bygde av alle ostabila grunn, jeg som levde etter min engelskstånd og min egna hoved, og gjorde det som jeg selv var i hoved til. Og altså, jeg er som noen virer som mamma min kanskje fortalte meg om, eller så, og dette var rett skarpt, men jeg helt mye til dette og knapplega så fulgte jeg bare den tomleggen som heter Løyve, fulgte meg til, og blir jeg sødger som hvordan kampen var i midten Jose og myrskre, og hvordan fjerner man myrskre. Det er bare vi få Jose inn. Og jeg ble så spekler jeg sødger han, det ene sommeret, og Hoseas 2, det har vi lyst nå senest, og det er egentlig vist meg sånn mer Guds nøye som jag har alltid varit ringt att skilja alltså att gå till närrycker och att han kärlek. Det var alltid hårs, men jag kör alla skilta så personliga. Och säga att det var en profet som får god början gifta sig när i hårkonne och sedan så var det nästan otrygg på mot honom. Men allikevel så får han och köpte han åter till sina kone. Och detta ser man vi som god tåsar om Israel om sitt folk att han har alltid älskat det, men det var honom olön, var honom otrygg. Och hur säger som synton till ett brott i förhållet någon mellan åkon och god. Och Hoseas 2, 6-8, talar alla till mig till att alltså God lät mig finna nuktsam och allt det ut i hemmen som man letar efter. Och jag ser vi att som jag husker meg jeg blir god til åtrykk for at det er brott i akkurat forholdet, men allikevel så kallar han våkne atter, han kallar meg atter, stendig at han som kallar bluttliga og at også skulle komme å kjenne Herren. Og til slett en selvfylde at han som hur givjugna da mødlagan kom til han. Jeg ble så, og da ble jeg innvendig, jeg valgte et, tog et väl en avgjør om at jeg færre fylgja Jesus, og så igjen kom min der gjerrer til at brøytas det her vi. Men det var stadigvæk en sånn innvendig kamper om mitt hold som yngst i atter til her man kom fra, og Satan enda rønner som at romansere forstøyna og så der. Men eisen heter, da måtte jeg som be god om å hjelpe meg ved å ta den i hoen vekk fra meg, og som oppgjør at jeg tingene til god, de som ikke alltid han langer min livsstille. Og jeg så husker at hvis jeg ikke sier at jeg var tryggvande for da jeg levde på enda maten, så har jeg gjort vannarskod vi min livsstille maten som jeg levde på. Men da jeg så for å fylke av Jesus, så sa jeg hvordan folk fylte vi, hva brøtt som min liv, hva jeg gjorde på, og hva jeg så ikke gjorde nå. Og folk fylte godt vi og hittet etter, hva gjør det som er tryggvande, og hva gjør det henne.
Og jeg ble som prikket til langt ut, og da fikk man rundt seg synd vi at stand upp för det som man egentlig har valgt. Og etter, jeg valgte jo å prioritere møter fram om et ball knapt, ja, og utbre, altså, ok, det visste jeg, ok, tar noen drekker mer, og så ser vi hvordan jeg akkurat lystelig som vittnar om han, og da jeg også var fyllt i andan, så slipper andans frukter at skuden gjør noen, og andans frukter jo kærlighet, glede, frier, langmå og mildlighet, goska, trofeste, spekføre og frahalt. Stend eisen i noen versen 18 nå, at du skal krossfeste holde ved listen og gjerne tes. Ta ut livet i andan, let det etbråkere være i andan. Og jeg ser vi at i utgjøkken til andan, og at lete han leie oss, vi har kommet kjenne god bedre. Så var det for til 2 år at han nå, jeg som valgte jeg følges ved Jesus, og det var faktisk også G-festivalen at jeg husker, ok, nå nok, og så blir jeg god på aspektet at jeg sender folk av mine leie som hjelper meg til dette er god. Men nå 2 år at nå, så var jeg ungdomsmøte i Havn, og så sier onker, ok, jeg skulle fære i Philadelphia, her var opp hus, og ta i G-festivalen var, og jeg sier ja, men jeg var egentlig nok så nervøs, og bange for hvor jeg for å konfrontere vi, og ja, hvor man kommer møte. Men jeg får så, og kom inn, og det var mega hyggelig der inne, og ryssøk som jeg sier, kjenslene er med, og fikk sånne gode samtaler så der, så møtte jeg en jente, og hun sa, hei, ta rundt, du, altså, jeg hører at du stopper å drekke, og du er som, du er ferdig herfra til her, og jeg sa, ja, jeg har annet liv, og snakker ikke mega nok mer om akkurat der her, men jeg bare sa, ja, jeg får en gang møte til at akkurat der. Og så, nå en dag, faktisk i Oslo, og til håndballskampen, ta møten etter, og så sier hun meg, hei, ta rundt, du, vet du hva, jeg faktisk eisilt noe på at vi har drekket, og jeg ferdig å gange en bibelbolse, og jeg helt synes inspirerende at du har stoppet visner, og så snakker jeg om timingen, så viktig det at, eller som ta i sommer, da har jeg ikke klart av alt det der, men så holdt det skjedd, da var det som, ok, timingen var der, og at det er bare alit da, at god tekster er hos folk noen, og de sånne som er blitt plantet i. Og helt simpelt det var så opplittende at oppleva og høre at jeg har vært som vil gjøre så en avvarskan til omkran utan en gang til at si at det står da. Tror jeg folk ikke etter akkurat lystelig og hva du gjør og hva du ikke gjør. Og derfor det er sin at huksa. Så i Matteus 5, 15-16 her stendte at det tenker jeg jo så stilla de kjepna, men i Josas det er ganske lys for utlån i husen. Og så vers 18 så stendte det at de sydde det så lät det så läs jostickare lysa människan så de kunde sudja gode verktyckare och ära färdigtyckare som är i himlen. Att folk fylgjer eller gott vid kvart och gärra. Och Ola suge, nu i sommar har møtt jeg alltid någon och så säger han till alltså vad sker det blir ett trend av blod tryggvante. Och jag sa ja så jag huxar sin rumta nu att han och alltså till vetjing och akkurat det folk är förvidon det är sökande efter god bant nu och Johannes 4 4-6 Her sier Jesus vi lærersvennen kjøsser. Med min at gjøre vilja hansara som sendte meg, og fullføre versk hansara. Sier tid ikke 4 måneder enn av en hestekjemmer, men jeg sier til dem, litt opp ei tikkere, og 70 marsjoner, der langt kvitter til hesta.
Tann i hästar för lön och savnar avväxt till evigt liv, så att här kunde glädja samman, bägt han i soar och tann i hästar. Och så jag också om som kan det är för en stor arbete som tryggvand i havan. Alltså hvis jag trycker på Bibeln så trycker grejen att folk får förtapt hvis de inte har funnit Jesus som världens handläggning och livet. Och hur så viktigt det är att åkrar som får rensa åkon för det som tänker åkon och gör åkra liv och hjärsta och det som gör skite eller dolka. Och jag tar jag gräns och kan ta god kan bruka och ta villigt till att han ska bruka och alltså om också så kampen som i andra världen om hur jag så tycker jag att det är nog mer värt och nog mer beande. Och att det är nyttar inte att vara lunka och långt till att alltså det kommer inte uppleva som tingene vi god. Och jag själv är här och det är inte spännande. Och där man får all in vid god, alltså man får bara ett helt annat ändamål. Och till skolan och kunna ta god vid och alla ständer som färra. Det är inte så att det är mer antal att och sitta en möte eller det är bara antal som man läser. Men eisen tar man ute med vänner, man eller till arbets i skolan, karenter, man har god vid här på när. Och vi kärleka avskar folk. Matteus 12 snackar ju om 30, 31. Och du ska älska Herren godtvinna av ötlen hjärtatvinna, alla sjaltvinna, ötlen hoatvinna, alla styrstvinna. Annar heter att du ska älska nästa tvinn som till självan. Större än hes ger inte anna på. Alltså att Guds befriande är att också faktiskt bara älska att jag får utan omgång och så god som ger resten att han är ju en stor kärlek till dig och han lägger ut från enaste person. Och ofta så helt man att god är han som dömer och kommer. Det är ju han som frälser och kommer. Så man känner han och tar emot det till frälsen som man hever. Och han vill och han inte också leva och i frälse och fri från människor och fri från fördömning. Och så viktigt att då kräver allt att det är anden som ger värste. Vi gör någon och att det är han som arbetar i folkna runt om oss. Och så viktigt är det att bya och ha drivet till att tåsa om han här som och färda. Bäja arbetsplats någon med vänner, familj och ja, det är bara lukka en uppmuntring till att bya kvar för till kvar ångstande och vara villig till att okej, god, kan inte bruka dem till det. Och be god hjälpa oss om att rensa ut ur sin liv. En man stryst vi och det är nog skyld som stryst vi akkurat som ger. Men ja, tack för det. Amen. Stora tack. Meg uppmuntrande är snett. Höra folk som tar en outger och liv efter dig och Gustav fullkomliga bröter och liv. Och här menar jag folk nu tar jag runt. Jag har alltid allt som folk ska sitta här till en ungdomsstund men mer cool och det är säkert för det som vanliga möte och det är säkert Eisen Flyer som kom här till att tejer förviden men säkert Eisen som bara vill jag vara som en vinfolkon eller jag vet inte finna en partner eller bara för att point för om man vill bo i en hanna. Men det är det point nu och vi färdas inte under och vill gärna uppmuntra dig att huxa om det som vi är sunnig, huxa om det som vi har sagt och fördjupa dig och det är inte bara fokusera på tonlägen och tycka röd och det som vi har hört, hövas till oss det gott. Men Røyne fokuserer på de årene som kommer fram ur tikkermonjøsene. Røyne at fordjup det nå i at hvis her er en skaper som er her,
som hever skapt at vi åren, og som hever blåst hans ande ui okkon. Vi kunne ikke bare det her færre, vi kunne ikke bare horen akkurat, vi må lade horen råpen, vi må hitje etter, vi må teka en støv. Da pyrer vi så høytande, altså, det er helst her på NG'er, kristendom virker altså høytande, men det må være, det er avvitt, det er så områdende. Så, vi det kommer at synge vi og hugsa om de årene, og hvis det ikke tog man synge, og vi ikke skal gjøre, så det bønnerom, og her folk her inne som tog man tåsa ærligt. Det er ikke vi hemmeligheter, det er ikke at si noe, men hvis det får skide inn i omkron, og de klarer ikke at hugsa om det her bønner, så gjerne fer inn her, og tåsa vi omkron. Annars får vi det synge noe sanger, og ja, jeg håper det synge vel vi, som ditt, har gjort ikke vi er. Jeg håper ikke det blir trøyt. Det er velkommen å røse til dere. Vi har lyst til å vise. Lusela pizza, Jesus er moi. Han er moi vidor, kallar med sol. Lusela
Du kom som hjälparens barn. Och i heimen här tog en dörr var fjall. Till tjänara gör det till. Gav sig att vinna och oj, orsakar någon här. Tro mina tungor blir värd. Vi svart och hjärta var knust. Tog Sveriges vilja lojen värld. Att denna konst du konkur lust. Du blir rakom vilja där. Att era liv var som dagligt offer fram. Vi tjänar stund och tillbedjan. Kom ändå fötter hans ord. Tej märkte han och krossen väg. Där ändå självt och allt. Av blom och prat och människor. Att denna konst du konkur lust. Du blir rakom vilja där. Att era liv var som dagligt offer fram. Vi tjänar stund och tillbedjan. Att denna där och är. Och lät vars löfte lita för sannar stör sätta främst. Så Kristus du kan stajer fram. Att denna konst du konkur lust. Du blir rakom vilja där. Att era liv var som dagligt offer fram. Vi tjänar stund och tillbedjan. Att denna konst du konkur lust. Du blir rakom vilja där. Att era liv var som dagligt offer fram. Vi tjänar stund och tillbedjan. Hej, hej. Hej. Ja. Takk for det. Takk for ja. Ja, takk for kvöld. Hesfer. Og ja, hesfer. Kvöld, så seneste kvöld da. Ja, seneste kvöld. Og takk for takk. Sorry. Hej. Takk for til som er oppe på Pallon, Heine og Klara og Torun. Nakker
väl salta visborar och solsang och det ordla gott. Ta mig igen. Nekka tackar vi hem. Ja. Så ja, nu är mötet kom ända, men bönarummet blir ännu uppe, så äntligen för den där. Ja. Så ända vi bön. Du vill den andra vers. Ja, passar. Ett vers som vi kan tanka om som är snöda gott. Bara jag läste bara. Det säger så nästa för showen. Sen Matteus 11:28. Kom här till mig. Alltid strävast och tungt att bära. Jag ska ge dig kvällo. Det säger Jesus och att han lyfter passar. Kom till hans här. Ja. Jag hade en det så jag kommer så ända lugga bön. Ja. Gå god. Tack för att sån jag får komma här att ha rum till och att mötas och folk smula till någon annan, flända till någon annan och tumma väl att synja vi sanger som handlar om det och prisa det här och be för att om det är någon som inte tycker mot det här att de skulle ta emot det här och så att två frälsaren och kon att och hugsa med spurningen vad händer att han lever och det måste ta en outgör i kväll då det blir för lötna att han har att skulle få sig välkomna och han kan prata vi och flänna hade skrek och allt det bästa. Amen. Ja, så det som det är lite lysning kan man säga. Kanske har video upp Thomas. Det är parola så sista shot. Cosa parola. Woo! Yes. Så står här. Men kan jag lugga vid mig först? Ja. Om till det är faktiskt öle viktigt. Okej, Om till att det kommer parola. Det är man meldas första april. Ja, klockan 6. Klockan 6. Öle viktigt. Om till att det kommer parola till må melda till klockan 6. Ja. Alltså det är inte något som äter. Alltså ja. Ja, men klar. Till må vara klar. Alltså jag vet folk som var choose kont att han har EU6 och det släpps vi. Alltså det är så hårt. Meltikon. Så hvis det er 18-5 år, så vet jag det. Meltikon. 1. april klockan 18. Och ja, Thomas kan du få skrona för resten av stundene. Ända rätt till morgon och som sutt här så det morgonmöte klockan 11 och middag klockan 12. Och så fredagsdöver att man har isne som det samkom 24 och så är isne bult till att han och till en pastor av stundene till midmöte tar vi tala och till en pastor av stundene till vi ävnen någon och så äntligen kommer jag till super och så blir det en bultum här om ävnen i isen så stundene är slags liven skalt om ett så kväll så äntligen kommer morgon och nu tar möte livet isen så att det är inte upp i huset kväll så vi fast ska komma i morgonmöte där så och sen 4 så fär vi nu ut på ett åtta för trappna att det var så lite utmöte kan man säga. Ja? Frivilligt ja, alltså bara det som är hår kommer alltid att skulle svär men det är super om det kommer och bara som sankor och inte anlägg och snäka och vi får bjöa soppa ut isne. Så om till vill jag vara vi till att bjöa soppa eller synja äntligen kommer vi och ja, vi mötas på åtta för faktiskt ta vid lite ner uppe så ja, man kan ändå vara under inne och hus är ganska här på henne. Inte hemma till några men och nästa så äntligen vi verant. Ja, så kaka är det alltså. Ja, det kan man vara. Gott. Det är bra det. Det är viktigt. Nej, fint. Nu ska jag spela lugga. Om allt bara lugga klappa så vill jag spela tacka musikern någon. Och jag vill tacka Joe-faktorn, jag vill tacka Teltefaktorn, kamerorna och omsättning och faktorn och allt. Helt fantastiskt. Och jag snäver vi gör det utan dig.
Og så vil jeg eisne, jeg har en helsan. Jeg vil tusen takk for at Soringan er kommet. Det er helt fantastisk. Det er veldig, det er ærligt, det er utroligt at det kommer. Det er så stort litt. Og selv om de kommer her på en, så føler vi dere hemmelig. Bare til at de kommer til dere. Så tusen takk for det. Og vi søkjast av Kvidsomstedene i Sore. Fullt. Ja. Så sleifer vi hesa stedene. Og vi sier ja. Nei, bare ikke. Hon är morgon, stående i bojar morgon. Ja, Det är viktigt. ja. Men du vet hva det rønner sier, ja? Ja, kvar frikväll. Okej, omgångssang. Skilda. Många sang. Ha? Ja. Här är du. Fint. Ja, fint. Men om jag ska ta ett vi hem, vere salt. Det är det sista som du ska ta vi. Hörst du? Amen. Borvers. Vi ska ta borvers. Vi Tagga borvers. Så han tar vi må en Jo. borvers. Tänk du också Nej, öppna? det syns inte. Högt tänker. Högt.